Segertid 15,8. Vi hälsar segrande hästs körsvän och ägare. Välkomna till vinnartribunen för prisutdelning. Prisutdelare är Lennart Johansson och Maja Bolin. Ja, Karl-Engels Åkeri AB och LBC Frakt i Värmland stopp var det här och Micke J vinner. Jag höll på att säga äntligen, för det har varit och nosat hela tiden. Ja, vann ju först. Det var, men före löpet kunde jag väl ha vunnit om inte den i ledning hade bröt ut kanske. Var det så? Ja, det kändes som jag fick tapet ett par gånger. Va? Du har vatt och nosat tycker jag på flera segrar. Du vann alltså kallblodsloppet i första, men i övrigt? Ja, nej, men det var väl bara Jolins sång som svek, va? Och var jättetrött efter dem. Så det var väl något som felarna. Fia var väldigt nöjd med dig här, för hon sa han höll det vad han lover. Ja, alltid. Ja, du hade tippat åt henne. Hon skrev i programmet att du skulle vinna. Ja, det är ju så. Hon är tvungen att försöka ta fram näst då. Ja, det är lite trevligt en sån här dag, tycker du inte det? Absolut. Ja, roligt. Det går bra för dig, tycker du annars? Ja, det rullar på ungefär som det brukar, va? Så det får du vara nöjd med. Ja, vad härlig på Åmål, förstår du, när vi körde i bakvarv. Så, hur tycker du det är? Fan, det är inget konstigt för mig, så jag kör bak och fram med det tiden. Ja, men det är ju så. Grattis till detta. Tack. Micke J. Andersson är alltså som vinner sista V5.